Du får 100 spänn om du kan pricka den här in i hjälmen där. Och du måste stå bakom strecket där. Nej! Ja, ska jag ta och visa hur det går till, farsan? Ja, du kära fader, du just skyldig mig 300 kronor. Tjenare, tjenare, välkommen till Fyst! Var hälsar den underbara jordkringen. Nu är det som så här. Midsommar är här! Alltså, jag vet nu en gång för alla vart jag fått mina stela höfter ifrån. Och jag som hela mitt liv trott att jag varit adopterad, där har vi svaret. Jag är inte adopterad i alla fall. Nu är det som så här att idag ska det bli alltså 26 grader i solen. Det är något fruktansvärt varmt och hela våran innergård är dessvärre fylld med studsmatta. Och vi kan dessvärre inte ta upp våran pool. Och jag tänker, jag har ju faktiskt ingen pool för alltså, ja, genom tiderna så har ju vi gjort ganska så mycket saker med poolerna och det är ingenting kvar helt enkelt. Och då tänker jag som så här, vi kan gärna inte smälla upp en pool på kontoret här. Då tänker jag lite som så här. Att vi har ju faktiskt en liten skåpbil! Alltså kolla! Den är sjukt stor! Så idag, kära vänner, ska vi helt enkelt ta och bygga en pool i våra skåpbil. Det här kommer alltså bli en sån här mobility pool. Vi kommer liksom, idag kanske vi vill bada här vid kontoret. Imorgon kanske vi vill liksom bada bredvid en sjö. Eller ja, då kan vi lika gärna bada i sjö. Men ni förstår vad jag menar. Vi kan liksom köra poolen vart vi nu än vill bada. Och helt enkelt liksom, ja. Ja. Yes, jag vet inte, alltså nu liksom har jag väl kläckt idén om att jag vill ha en pool i skåpbilen. Nu kommer ju bara frågan, hur tusan ska vi bygga den? Alltså herregud, det här kan bli bra, men frågan är, kommer den här verkligen hålla när vi fyller upp med vatten? För alltså vatten är tyngre än vad man tror alltså. För just nu sitter den inte på något ställe utan den liksom är bara mot själva kanten på lastbilen. Vad tror du farsan, kommer den hålla? Vi får nog göra som du sa, sätta en reling här på. Ja, att vi liksom, vi sätter upp en slags trägolv som vi sen sätter upp relingar mot. Det borde göra att den blir lite starkare. Gianni! Han hörde att det nalkades bad och kunde han inte hålla sig undan. Ja, eller hur? Har du med dig badbyxor? Kan ja, vi löser. Vi kör neck. Vad tror du, Johnny? Kommer du hålla för två stycken fullvuxna karar som tar ett svalkande dopp på midsommar? Jag är skeptisk, men... Vi måste ju mata varandra med jordgubbar där. När vi liksom sitter där näck i skåpbilen, eller hur? Ja, typ. Jag var skoja. I alla fall... Varför ska jag spruta grädde på dig? Okej då. Nej, men i alla fall... Vi tänker att den här borde ju liksom, vi har sett upp lite sidoreglar, vi har stoppat upp en regel där nere. Och ja, vattnet kommer då komma härifrån och liksom pressa. Så den här kommer få väldigt mycket tryck, men jag tror den är sjukt mycket mer stabil nu. Så nu när det problemet är åtgärdat tänker vi bara, till att börja med vi måste ta silvertejp. Alltså liksom täcka i för alla små hål i bilen ifall det skulle vara så att poolen läcker. Och sen så tar vi helt enkelt bara liksom stoppar i pressändning. Wow, eller hur farsan? Men den här pressändningen, eller? Mm. Är det något fel på våran pressändning eller? Är det för att den är vit? Nej, men hade jag klätt in min bil med, ja, och fyllt upp den med typ en kubik vatten, ja, så hade jag tagit en tjockpressen som tål lite mer. Men om jag tar två då? Ja, prova. Ja. Det är din bil. Jajamensan! Våran alldeles egna baltiska buss. För att den här, alltså våran liksom bil när vi köpte den, har varit under skrotutredning och massa skit. Så ja, vi kallar den för BB, baltiska bussen. För den har kanske varit i Baltikum och blivit lagad.
Är den här vi har bakom när jag kastar bollarna? Svar ja. Jag tror den här har varit med om ganska mycket, ärligt talat. Ja. Men jag tror vi ska ha en ny liggande. Är den för tunn eller? Jag skulle nog ta en tjockare, men vi provar. Vad kan gå fel? Hörru du farsan, jag fick en liten idé. Ja. Johnny har ju inga badshort. Ja. Ska vi åka och köpa speedos till honom? Ja! Ja! Johnny har badshorts på sig. Nej, jo. Men om det vattnet blir för fan svart om du hoppar i med dem där. Ja, du har ju tvättat dem. Gammal skärtsaft ifrån hur många byggen då? Flera. Men speedos, det var ingen fel på det eller? Nej, inte om man är välhängd. Jag ska ha en banan med. Vad tror vi? Kommer det hålla? Jaha. Ja, men det tror jag. Men den som hoppar här kommer få ont. Ja, alltså grejen är om farsan kör lite sen. Och för övrigt så kommer vi inte ge oss ut och köra med den här på vägarna. För vad händer då, Johnny? Då kommer han bli av med sitt körkort. Ja, våra tittare, ska vi ens säga, stackare. Ja, alla andra vet. Alla andra vet. Vad händer då? Polisen tog mitt körkort. Alltså kolla vad sjuk. Johnny sa precis det här ser ut som en så här FBI-scen ungefär. Vi ska mörda någon. Ja typ, men vem ska vi döda här? Bort med allting. Bort med allt bevis. Men nej kära vänner, ni kollar just nu på våra nya pool. Jag tror den varit ganska bra. Jag tror på plats 3 fullvuxna män. Ja, där får vi. Ja. Nu är det ju bara lite vatten, ja. Lite badringar. Alltså, ja exakt, det vore så här galet kul att ha så här lite så här floaties, någonting man kan ha en lite så här drinkbehållare och allting. Alltså vi ska ju glida runt med stil, det är ju midsommar och hela faderullan ju. Alltså shit vad nice. Det roliga är att vi får ju bara fylla med vatten hit, för annars kommer vi åka ut bakåt igen. Ja. Det är ju kul med. Det är väl också kul. Vad ska vi ha för något då? Alltså det här är någon slags flytring. Kommer vi i dem då? Jag vet inte. Vad är det här? Battlezone Wood Ring. Ja, oh. Men det här kan man ju kunna flyta på eller sitta, eller för små. Nej. Så vi har inte jättemycket space, men här ser jag något. Här har vi någon. En krabba för dricka. Ja, men det måste vi ha. Och så måste vi ha en flamingo också. Och farsan ska få en. Det är ingen flamingo. Nej, men vad fan är det? Det är ju pelikan. Nej, det är det. Den var ännu sämre. Ja, men vad heter de där? Ja, jag vet vad det är. Men det är inte, ja. Vi tar en sån här fågel. Det står det. En fågel. Vad står det? Det är en Pullehavetarter. Ja, tyskan där. Men vad mer har de då? Vi måste ju ha något som vi kan. Alltså, men så här måste man ju ha, eller? Ja, och någonting att flyga och flyga. Ja, så vi kan stoppa den här. Men får den där plats i? Det är en flaska. Ja, vi får pressa den. Nej, jag tror inte. Den börjar med kameran. Men däremot så borde vi måste ju ha någonting som har någon liten flyt i. Någon delfin eller någonting. Ja, men det måste vi ha. Men det är ju en haj för sig. Nej, men fan Johnny! Inget jobb på kolmålen där inte. Jag har simmat med delfinerna idag. Smaktester åt helvete. Ja. Fåglar åt helvete. Och fiskar. Och mjölk åt helvete. Ja, men det är och kaviar. Och oliver. Nu ska vi inte paja den här videon. Okej, vad ska vi ha då? Eller ska vi bara, nej, det är inget roligt. Nej. Får man in, här får vi in. 183. 102, den är nästan 2 meter lång. Det är typ 2,5 meter. Sen här måste man ha också, eller hur? Av vart sitt högre krig. Ja, ska vi ha så vattenkrig i skåpbilden? Ska vi ta 3 stycken sådana? Ska vi inte ha en haj då? Eller ska vi ha sån här? Eller? Fast de här är lättare att bara pumpa upp. Okej. Nu har vi då badleksakerna och kommer då till nästa problem som är Johnny's Speedos. Säljer de ens där på Rusta? Jag har ingen aning. Just det. Känner dig så tar just det, jag kommer att tänka på en sak. Vi har faktiskt glömt att nämna en sak. Vad kommer det att hända nästa vecka, Johnny? Då kommer det in filmer på min kanal. Ja. Det var väl det du menar. Ja, exakt. Ja. Johnny har faktiskt startat en egen YouTube-kanal. Och jag har en känsla att det kan hända att vi dyker med där en och annan gång. Det kommer det absolut hända. Så det ni kan göra, gå in och prenumerera. Vad heter det för något? MC Jonka. MC Jonka. Och vi lämnar länk i beskrivningen. Alltså, starkt på riktigt nu från botten av mitt hjärta. Gå in och prenumerera på Johnny. För alltså, han är värd det. Och du är väldigt rolig. Ja, det kommer bli mycket roliga saker. Alltså. Ja. Det kommer bli galet. Inte mycket fordon dock, för du får inte köra dem.
Jo, på inhägnat område. Okej då. Det kommer bli fordon, det kommer bli lite paintball. Ja, det kommer bli roliga saker. Det kommer bli galet. Ja. Nej. Hade vi haft en tävling hade förlorat, då hade jag fått ta... Där ser jag någonting. Alltså de var horribla. Ja. Ja. Alltså det finns säkert fina man kan köpa, men fast jag är på om du är på. Ska ha matchande blus till. Jag såg precis en sak. Lomma. Okej då Johnny, du är först in då. Ja. Ja, varsågod. Kul. Farsan, varsågod. Jävla volterna igen! Jag fattar det på riktigt! Hur känns det då? Är det skönt? Ja, det... Är det som att bada i en pool? Alltså, jävla rädd jag! Jävla mörkt du är här inne! Alltså det ser ut som en chorizo som badar i mjölk! Ja men kolla! Kolla själv mot den vita pressändningen! Det är så här, du är ungefär som en bajskorv. Jag ser ju som en jävla danskorv man köper. Ja. Jag vill också bada! Och så går det bra! Ni är på riktigt på så här grunt vatten liksom. Det där, jag fick också en. Åh, vad skönt det var. Den här heter... Den här heter... Tuckor. Nej. Ja. Det var tuckor. Den här då? Okej, peace, peace. Då viftar man här, så vet du det. Peace. Helt ärligt så är det här bland den bekvämaste poolen jag badat i. Alltså det är galet skönt. Och så är det så här varmt och mysigt också. Men jag tänker så här nu, att det finns ju väldigt mycket människor där ute som har en pool. Och även vi har en pool. Men vi har ju då faktiskt en pool i en skåpbil som går att köra. Så jag måste testa Johnny. Jag måste testa och se om det går att stänga. För vi har ju den här i vägen, jag vet inte. Ska du låsa in mig nu? Jag måste testa om det går. Oh, det gick! Det gick, Johnny! Okej då, farsan! Vi är redo! Åh nej. Fast jag vill ha en träning! Okej. Okay. Ja, nu funkar den fan. Jag vill stoppa in extra lampor för varsin mörkt här, men jag hoppar där. Jag får flashbacks! Asså herregud! Asså det där är på riktigt det roligaste vatteneventyret jag någonsin gjort! Är det blod, badhus? Kast längre i väggen! Den vågmaskinen, ingenting har man ju på det här! Men jag tänker som så här nu. Johnny! Vi ska köra ett litet avslut. Jag tänker, du tar och sätter dig på ringen så öppnar vi dörren. Så ser vi helt enkelt vad som händer. Jag fick glada att jag har det. Var ju din idé. Jag vet, men det väntar innan jag sätter dig på. Okej, han ska börja med att sätta sig. Det här går åt helvete.
öppna fort som fan och sen backa bak. Testa inte det här hemma förresten om vi inte sagt det redan. Okej, okay, nu kör vi. Åh, nu ska vi surfa ju. Fattar du chikana? Alltså wow, vilket äventyr. Och vill ni se fler såna här videos, gå ner just nu och droppa oss en like. Och glöm inte heller bort att spana in Mac Jonkas kanal. Vi lämnar länk till det i beskrivningen. In och prenumerera, så hörs vi helt enkelt i nästa video.